Tjenare! Här sitter jag tråkigt, vet du. Ja, som du vet. Sitter vi här med och håller på. Ja, som man säger, du får långt hår också. Börjar täcka håret igen, vet du. Ja, skämmer ut mig också, vet du. Det är inte bara så att jag är normal via Facebook. Nej, inte sånt jag brukar i varje fall. Men nu ska jag i alla fall testa mig. Eller vad tycker ni? Ska jag testa mig? Okej, nu ska ni få se mina aggressioner och det. Jag ska bara testa dem. Okej. Jag orkar inte. Orkar inte bråka. Jag ser fortfarande ut så här. Fattar inte. Det menar jag. Inre känslor jag skriver ut. Jag skriver ut dem. Utan jag är inte arg, utan jag skriver ut. Så. Därför är jag inte som en skorpion när jag skriver. Det menar jag pratar som det går bättre. Ah, fan. Kolla. Jag tror bara göra så här. Med en stund. Kolla. Okej. Där. Vad kuken vet du. Eller? Där. Eller? Här väger bara 10 kilo, vet du. 10 kilo inte mycket. Den här till exempel. En muskel, vet du. Inte att leka med. Kolla här, vet du. Koldioxid där. Vassa. Ja, fan. Inte så. Jaha, du börjar gå bort. Ja, nice. Skitsamma. Dance, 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 dance. This can be broken. Ja, det. Ja, det. Ja, det. Så ska vi göra. Vi får fram till datorn. Oui. Som ni vet. Jag behöver inte ens titta när jag skriver. Så här, vänta. Okej, jag skriver till den. Här. Flär. Där. Titta här. Jag har inte ens titta. No. Skrivit till en som heter. Det är svårt på dator. Men jag ska hej. Oj. Hej. Oj. Hej. Frågetecken. Ja, så. Okej. Utan utropstecken eller någonting. Det är jag som känner mig. Ja.
Du måste skratta lite. Ja, Sörja. Sörja kommer detta. Ja du, vad säger man? Tack. Ja, vad säger jag? Jag är en dator. Min historia blåsa. Jag ser vad man kan hitta för saker. Ja, oj. Okej, det var det. Men fan, du mig. Ja. Oj. Åh fan, jag tappade av. Ja, jag bryr mig inte om kameran verkar lite. Skitsamma, okej. Men alltså, ja, kanske går in på detta. Okej. Ja, någon har skickat. Någon har skickat för i helvete. Någon har skickat. Men vad fan. Ja, hoppas jag inte gör bort mig nu igen. Som jag redan gjort med förklaringar också, som vanligt. Det är ju en knapp på datan. Ah, okej, jag fattar. Katt. Jaha, jag fattar. Liksom. Chattar, vet du. Man brukar inte alltid chatta, vet du. Köret ska ju komma ut, vet du. Växa ur, vet du. Året ska växa, vet du. Ska bli glad, vet du. Året ska bli glad, vet du. Just det här. Jag låter mig inte slip. Okej. Okej, jag måste se vad det är. Bara tråkigt. Men
Eller lite nya. Okej, han skrev en artikel. Okej, jag också. Okej, då. Okej. Alltså. Nej. Funkar bättre. Ja, jag ska säga. Jag har lite vänner faktiskt. 189 vänner. Hur mycket har jag? Vadå 189? 193 vänner. Ganska mycket. Ganska mycket vänner faktiskt. Fast inte helt. Lite ändå. Lite ändå. Och andra profilen vanligt. Profil. Som inte ens är taget. Som hon har tagit bort. Jag visar nageln medan jag visar nageln. Profiler. Profiler. Man vet ju aldrig vad man säger till profiler.